Att tänka energismart är att jobba genomtänkt, strukturerat och långsiktigt med energifrågor. Genom att använda smarta metoder kan du och dina kollegor minska energianvändningen avsevärt. Vi har ju rutiner för hur vi hanterar utrustning här på företaget. Hur vi slår av och på utrustning efter hur produktionsläget ser ut. Och även tidur på vissa maskiner och som slås av och på beroende på produktionsläget. Den utrustning som inte är igång, den drar ingen energi. Att nattvandra till exempel, att gå en runda på kvällen när det inte är så många människor här och se till vad är det för någonting som står på. Går maskinerna ändå? Står de på full effekt eller kan man vrida ner dem på något sätt? Lyser lamporna överallt eller inte? Gällande att sätta på och stänga av maskiner vid arbetets slut och så har vi nu en högre automatiseringsgrad. Detsamma gäller med lampor, belysning, så kommer vi också att jobba mer med att försöka få det så automatiserat som möjligt. Just för att det ska inte hänga på en person som har glömt att stänga av en lampa eller en maskin så, utan det ska vara en naturlig del att det stängs av när man är klar med arbetet. När vi ska köpa nya maskiner eller ny utrustning så är det en del i upphandlingen att titta på hur mycket energi går åt här. Kan vi ställa olika maskinleverantörer och olika maskiner mot varandra? Drar den mycket eller lite energi? Och att alltid eftersträva att ta de som drar minst mängd energi.